Okej, klockan är 23:52, 3 juni och mina verkar har börjat. De har hållit på nu i typ en timme. Nu har jag precis bett John att gå och lägga sig lite så att han inte heller är död, för att jag kommer inte få någon sömn i natt. Alltså, det förstår ju jag. Och jag håller på att klocka verkarna, eller John har ju klockat dem hittills. Men alltså jag har haft sammandragningar hela dagen. Men sen nu, slutet av kvällen, vi har haft spelkväll här, massa vänner över. Jag kände att så här, de börjar bli så intensiva och så, de börjar göra ont och de kommer tätare och tätare. Och jag har precis sagt till honom att gå och lägga sig, för att jag känner att hellre att han får en timmes sömn än att vi båda är helt döda. För att jag lär ju inte kunna sova något, som jag precis sa. Men de kommer typ var sjätte, mellan 7 och 5 minuter kommer verkarna. Och jag ringde precis in till BB och de sa vi vill ha 3 verkar på 10 minuter. Då är det dags att komma in. Men de är fortfarande hanterbara. Alltså jag kan fortfarande liksom, jag klarar av dem. Jag har tagit 2 Alvedon, men de gör ju fortfarande pissont. Alltså pissont verkligen. Men jag klarar av dem. De är hanterbara fortfarande. Ja, jag ville bara kika in här och säga att jag tror att vi är på gång. Så vi hörs om en stund, för nu kommer en verk igen. Okej, klockan är 02:58 och John sov ungefär 30 minuter innan han bara, jag kan inte sova, jag måste vara med. Jag var, men älskling, snälla. Men han vaknade och mina verkar är nu så täta. Nu sitter jag verkligen literally på asfalten på gatan här utanför oss och väntar på att John ska komma med bilen. Och nu kommer en fittverk, så vänta, vi hörs om en liten stund. Gud. Jag ringde i alla fall in till förlossningen och bara, vet ni vad, även om jag bara skulle vara på en centimeter, jag vill bara komma in och kolla, typ, för att nu börjar de bli ohanterliga liksom. De börjar göra riktigt ont. Och de verkar ha det ganska lugnt på förlossningen, så de sa det, kom in så kan vi kolla, och är det så att du inte liksom knappt är öppen eller någonting, så kan du ändå få en sovdos och smärtstillande och så åker ni hem igen. Och jag kände att eftersom ingen av oss ändå sover, så känns det mer värt än att så här ligga där hemma och inte veta vart vi är, i vilket stadie. Har jag öppnat med någonting? Är det hänt det här någonting? Eller, men förstår ni? Och jag har ganska hög smärttröskel också. Så jag vet typ inte vad som är hanterbart och vad som inte räknas vara hanterbart. Ja, nu kommer John med bilen här, så nu ska vi åka. Men nu har jag ändå haft verkar var 3:e minut. I alla fall en kvart. Den senaste kvarten har jag haft verkar eller var 3:e minut. Så det känns ändå läge att åka in och bara kolla. Så nu åker vi. Hej älskling. Hej älskling. Navigerar till Danderyds sjukhus. Jättestark. Hej Google. Dra ett skämt. Använder du vantar? Det händer. Nu kommer en verk. Andas genom den älskling. Det var ett riktigt dåligt skämt. En svan. En svan? En svan? Har hon krockat med en svan? Nej, det är en svan framför bilen. Du fucking driver. Ja, men alltså jag orkar inte med någon svan framför bilarna här nu också innan jag ska föda. Det fanns i Sverige. En svan? Ja. En sån där vit lång. Visste du inte att det fanns i Sverige? Inte i Sverige. De finns ju i Hagaparken och allting. Ja, men det fanns en där på vägen. Ja, de finns även här tydligen. Ska det börja regna nu? Som ni redan har sett så valde ju jag och John att åka in för att få liksom en känsla över så här, hur öppen är jag
Och jag menar, så här, har man inte fött barn innan så vet man liksom inte så här, är det så här det ska starta? Är det så här det ska kännas? Eller var det här bara en sammandragning? Så att jag ville ju mest åka in för att jag kände så här, jag vill bara veta att är det på gång? Eller liksom, vad har jag att förvänta mig? Okej, jag var 2 centimeter öppen och tappen är helt utplånad, så det var ändå något framsteg. Men hon rekommenderar ändå att så här, försök åka hem, ta 2 till Alvedon och nu kommer den verkligen. Alltså fy fan. Så vi åkte ju in där som ni såg. Jag var 2 centimeter öppen, men vi fick ju inte stanna, vilket jag i efterhand kan tycka är lite konstigt. Mina verkar var så täta så att jag hade jättetäta verkar, men jag var inte tillräckligt öppen. Samtidigt som de också säger att vi har jättemånga platser lediga. Man bara, ja men då kan vi få stanna. Men det fick vi i alla fall inte, så vi åkte ju hem. Jag får komma in och stanna när jag är 3 centimeter öppen och nu är jag 2. Så en. Men mycket har hänt. Igår var du 1. Och tappen var inte utplånad. Exakt, när tappen utplånad och du 2. Sant. Men jag frågade faktiskt om jag skulle få en sovdos och då sa hon, jag tycker inte du ska ta det. För det känns som att vi är på gång. Så vi åker hem ett tag. Jag försöker ta en dusch och bara sitta där och försöka få ut det här. Och när vi väl kom hem så slutar jag liksom prata med kameran. Jag slutar filma för att jag börjar få väldigt, väldigt ont. John gör det lite mysigt i badrummet, han tänder ljus. Jag tänkte så här, men jag tar en dusch och testar liksom om det känns lättare. Men väl i duschen börjar jag få så ont. Det slutar med att jag ligger på vårt badrumsgolv. Och John ropar på mig och jag hör att han ropar, men jag kan typ inte svara för då börjar jag få så ont. Jag börjar få jätteont verkligen. Så att jag ligger där med duschen typ halvdöd och bara känner så här, bara tanken av att åka in, sätta mig i en bil igen, åka in till BB och göra den här grejen igen och riskera att kanske få åka hem fick ju mig att känna så här, nej, stå ut bara Klara, stå ut bara. Men hur som helst så känner väl John där och då att så här, nej men det här börjar bli för intensivt. Jag tycker att vi åker in liksom. Okej, nu har vi varit hemma i nästan 2 timmar. Och alltså nu är det värre än vad det har varit kan jag säga. Alltså nu är verkarna mer intensiva. Jag vill typ kräkas i verkarna också. Jag började känna så här, om jag fortfarande bara är 2 centimeter öppen när jag börjar ha så här ont. Nej, då kommer jag bli deprimerad alltså. Det är en blandning av extremt intensiva verkar och kräkningar. Jag har inte kräkts än, men jag mår liksom jätteilla. Och nu är det nästan så att jag känner att jag kan inte hantera de här verkarna för att de börjar göra så ont. Men så nu är vi på väg in. De sa att vi kunde komma in, det finns ett rum ledigt. Så nu får vi komma in i alla fall. Så nu åker vi tillbaka till BB igen. Let's go! Woo! Kom igen nu älskling. De har ett rum redo för oss liksom på en gång då. För jag tror att de börjar märka att så här, okej, det här går snabbare än vad vi har trott liksom. Så då visade det sig att jag är 5 centimeter öppen, vilket var en lättnad för mig. Jag tycker din kalla hand är ganska skön. Kom igen. Ge mig sprit och en kall hand. Vi kan lägga en kall hand nu. En blöt hand. Ja, det vill jag ha. Kan vi göra det? Det känns ju toppen Det tar vi. faktiskt. Men du kanske blir lite blöt då? Ja, men det gör inget. Ja. Det här är så bra. Och då säger barnmorskan till mig, hon säger att okej, men det går ju så bra för dig att öppna dig. Din kropp verkar göra det här väldigt enkelt och snabbt och allt sånt. Så hon sa det, hon bara, ska vi inte testa att skita i epidural? För att bara se liksom om det går snabbare. För det kan bli så att när du tar epiduralen så kan det stanna av. Jag vet inte om det stämmer, men det var det hon sa i alla fall. Och då kände jag så här, ja alltså de är ju hanterbara fortfarande. Men vet ni vad? Den här frågan om att så här, är de hanterbara? Jag är så här, allt är väl hanterbart. Så där är ju också en fråga som jag tycker är så svår att svara på. Att det är så här, allt är ju hanterbart. Men till vilken grad? Så att jag sa först, jag bara okej, ja, men vi avvaktar med epiduralen. Och sen började det här göra mer och mer ont. Jag sa det, jag bara, men vet du vad, om jag ångrar mig med epiduralen, hur lång tid tar det för mig att få läkaren att komma och göra epiduralen? De bara, ja men det är typ en timme beställningstid. Jag bara, vet du vad, beställ läkaren nu, för jag vill inte riskera att sitta här sen och inte få epiduralen om det gör ondare än vad det gör nu. För det började göra riktigt ont.
Och efter typ en kvart så kom läkaren. Jag fick min epidural. Det var spännande. Åh, Det är bedövningen som jobbar. fy fan. Så, snyggt. Jag gör fan inte om det här, John. Du vill ha 4 barn. Ja, du verkar nu. Skaffa det med någon annan, säger jag bara. Du hinner glömma Är verken borta? För då ska du få komma in mitt i sängen och lägga dig på rygg. För vi ska få ett bra läge på dig så du får en bra bedövning. Jaha. Eller hur? Jo, tack. Så nu jobbar vi på. Jo, tack. Säg bara. Om det blir inga 4 barn här Lägger inte. upp i sängen. Jag har ju hört att Kinsa och alla andra har varit så här. Du, epidural, då kommer du till himlen. Alltså verkarna försvinner, du kan chilla, du kan spela kort, ni kan hänga, ni kan se på film. Så jag hade ju det framför mig. Ja, vi förklarar. Får det kännas bättre? Ja, Jag tror det. nu går den ju över. Eller hur? Epidural, fy fan. In my heart alltså. Jag hade ju fortfarande inte sovit, jag hade fortfarande inte ätit. Så att jag började känna så här, okej, för att klara den här förlossningen, man vet aldrig hur lång tid den tar, så kände jag att okej, jag måste få vila emellan. Ja, jag kommer att slockna här. Gör det. Godnatt. John la sig i soffan och försökte vila. Jag låg i sängen och försökte vila. Och så tog vi typ 45 minuter. Men jag lyckades aldrig somna. John däckade, han låg och snarkade. Men jag lyckades inte somna. Vi skulle testa. Vi gillar det inte så bara byter vi. Ja. Exakt. Men alltså, också, hur ligger han just nu? Det känns som att han ligger med ansiktet rakt ner i kusten. Vilket var helt, har du legat på ditt öga? Vadå? Dina öga känns liksom... Med den andra. Nej, vad är det som har hänt? Nej, men det känns liksom som att du är sned. Jag vet inte om ni ser det på de här klippen, men jag är ju typ så här, lite sned i ögat. För epiduralen har bedövat min halva sida. Så jag kände ingenting, varken på armen här, handen. Jag kunde ju röra ögat, men det var liksom helt hängande. Liksom ögonlocket var så här. Så att varje bild jag har från förlossningen, då är jag liksom så här. Så att jag kände inte igen mig själv på vissa bilder. Men det släppte ju också efter ett tag. Det släppte typ dagen efter. Då tar jag min lilla vagn och går. Sovscenen är klar, älskling. Barnet ligger där. Alltså det här trycket är ju... Det är liksom en panikkänsla. Det gick loss. Verkarna är en smärta i sig. Men den värsta smärtan som jag någonsin har känt i hela mitt liv är trycket jag fick mot min ändtarm. Jag vet inte varför det blir en panikkänsla av det där trycket. För det är egentligen bara att bajsa om man vill bajsa. Men det är som att det blir en analkramp. Alltså jag fick sån tryck bakåt och neråt. Så att hon låg ju så långt ner redan. Så hon låg och tryckte på min ändtarm helt enkelt. Så att det kändes som att jag hela tiden skulle liksom bajsa ut en elefant. På riktigt kändes det som att det skulle en atombomb ut ur min röv. Så att jag låg verkligen så här. Så att så fort den här epiduralen hade börjat verka och jag började njuta av den, då kom det här trycket. Så att det här som alla snackar om, att du har tid att kolla på film och spela kort och äta och allting. Jag fick aldrig det. Jag fick 45 minuter där jag låg och vila. Men sen började det här trycket, och det här trycket var värre än alla andra smärtor jag någonsin har känt i hela mitt liv. Mina kompisar som har fått barn, som har fått epidural. Och så säger de, då lever man på moln. Men jag fick aldrig den känslan, för det här andra trycket kom ju direkt på mig. Ja, det kanske går senare för dem då. Ja. Men alltså min anal håller på att spricka ju. Jag förstår inte vad kabaroli jag har så ont. Jag ser hon. Analen spricker. Jag vet inte om jag ska skratta eller gråta. Men någonting is going wrong. Du har i alla fall inte förlorat humor. Herregud, det här ska hon få höra hela hennes liv. Hur hon har tryckt på. Va? Jag kommer aldrig glömma det. Jag kommer aldrig glömma det här. So far så tycker jag ändå det här har gått ganska bra också. Bättre än förväntat faktiskt. Han brukar bli ganska impad som kille tror jag också av sin liksom, tjej. Jag är imponerad. Jag tog på mig tens och dog. Ja, exakt. 10 minuter. Och de säger Och det är inte ens inget. Nej. Det går inte att jämföra. För hela kroppen blev
Och det gick inte att slappna av. Nej. Alltså det gick inte. Jag tror typ 3 gånger har jag ritit ifrån till dig. Jag har tryckt och då har jag kanske tryckt Fel. fel. Och då är hon bara så här. Då börjar jag så här. Ja, men det var någon gång också där du klappar på mig. Jag bara, ingen klapp! Epiduralen tar inte bort trycket. Den tar bara bort sammandragningarna. Men den tar inte bort trycket. Så jag låg ju där och kände så här. Okej, den här epiduralen, for what? Jag har det här andra trycket som är värre än alla andra smärtor jag kände precis. Så det var skitjobbigt. Så det var nu, här och nu, det började med några timmar av fruktansvärt tryck mot min ändtarm. Det är en grej jag har lärt mig av min pappa. När man får analkramp. Vet du vad man gör då? Man stoppar in ett finger. Och då släpper krampen. Och det funkar. Men det här är mer än bara en vanlig kramp. Försök vila lite. Nej, då fittverkarna kommer så tätt. Faktiskt. Det verkar som att du är helt öppen. 10 centimeter öppen. Hjälp. Vad tänker du om vi ska hjälpa bebisen neråt då? Du är redo. Då kör vi. Jag kan bara ta lite juice kanske. Ja, Jag kände inte att någon förstod hur ont jag hade. Alltså jag hade en sån fruktansvärd smärta. Mitt enda fokus var bara att så här, okej, andas igenom ännu en verk, andas igenom ännu en verk. Och jag hade ju fantastiskt stöd av John. Alltså John var helt otrolig. Det var liksom min klippa under förlossningen som ständigt påminner mig om att andas, att fokusera på det och att inte få panik. För att det var ju vissa stunder här som ni kommer se där jag får en panik. Alltså, för att det gör så ont och den här smärtan är så olidlig att jag började känna så här, jag börjar få panik nu. Jag försökte hela tiden att försöka hålla mitt lugn och bara... Det var därför jag lät också, för att det hjälpte mig att fokusera på något annat. Att inte fokusera på smärtan, utan det var därför jag försökte låta det som en ko. Bara... Det var för att jag var tvungen, alltså jag var verkligen tvungen. Det kändes som att hela röven skulle sprängas. Alltså hela min bakdel skulle sprängas. Trots att jag var öppen 10 centimeter så bebisen kom inte längre ner. Alltså hon var väldigt långt ner redan, men hon kom inte tillräckligt långt ner för att det var redo att börja krysta än. Vattnet hade inte gått, så de tog hål på vattnet, och när vattnet väl gick, då gick det snabbt. Det känns som att du kissar på dig. Då kommer vattnet. Jag sätter mig på den här pallen, får liksom John bakom mig som återigen liksom bara peppar mig, säger hur duktig jag är, påminner mig att andas. Hela den grejen, vilket var väldigt uppskattat. Jag vet. När du väl får panik i en sån här verk, då tappar du det. Alltså då är du ute på djupt vatten. För att då blir det bara värre och värre och värre. För du glömmer att andas, du spänner dig så att verken blir längre. Verken blir mycket jobbigare och mycket mer smärtsam. Trycket är enormt i den här ställningen.
Och under tiden här hade de försökt få i mig vätska. De hade försökt få i mig något att äta. Men jag mådde så illa hela den här förlossningen. För att hon låg och tryckte på den här någon nerv som gör att du mår illa. Och hon låg och tryckte på den hela tiden. Så jag mådde så illa. Så John försökte få i mig mer festis. Han försökte få i mig buljong för att få i mig salter. Det var jättemycket sånt. Och jag mådde bara illa av allting. Jag kommer ihåg också att John hade ätit några ostmackor där. Och jag bara, du stinker ost. Och jag bara kände så här, jag mår illa av det också. Nej, jag har inte luktat godis. Vi hade köpt så här 2,5 kilo godis med oss. Men jag kunde inte ens äta det. För att jag mådde så illa. Men tro mig, det är uppätet nu. Det åt upp efter. Så säger jag måste gå på toa. Jag måste gå på toa liksom. Så att jag går på toa. Och i den här stunden så har jag så fruktansvärt ont. Alltså jag har så ont att jag ville avlida. Alltså jag ville verkligen avlida där och då. Jag kände det, jag bara, nej men det här går inte mer. Jag går på toaletten, får panik. Det är bajs. Nej. Det är så. Det är bajs på fingret. Då är det en liten harklitt av bajs där. Och du vet när man känner så här, det är som trycket. Det var inte det här som tryckte på. Nej, utan det var snarare en elefant som tryckte på. Jag får panik. Så John får torka mig. Herregud, vi har kommit så nära varandra nu. Vänta John. Och sen tar jag då här fram istället. Och känner jag bara, bebisen kommer nu. Så jag känner huvudet som är liksom typ så här. Ja men så här mycket utanför. Så att när jag ska upp där från toa. Så känner de säger de bara, okej, upp på säng. Jag bara, jag kan inte gå. Nej, barnet kommer. Nej. Alltså det var sånt jäkla tryck och börja gå då och resa sig upp och lägga sig på sängen. Jag kommer inte klara det här. Så jag hängde ju på John och barnmorskan. Och sen ställer de mig bara på alla 4. Så det var inte en planerad ställning att föda i ens. Men det var väl den som passade bäst där och då. Nu står du stadigt på dina knän. När jag ställer mig då på alla 4 så kommer jag ihåg att barnmorskan säger så här, du får ställa dig mer stadigt på benen. Jag är så här, jag kan inte ställa mig stadigt på benen för bebisen kommer nu. Andas. Ja. Ja. Känner du där? Det är hon. Ladda på med energin nu. Du kunde slappna av på toaletten. Jag tror att det är det som är grejen. Nu är det inget som är skönt, Klara. Så nu är det bara att bestämma sig och rätta till knäna och kroppen. 1, 2, 3, kom igen Eskil. Där, bra. Eskil, vi gör det här tillsammans. Det är bara kläm om du har ont. Är du redo? Är du med på att du håller på att föda barn, Klara? Vill du lite mer festis innan? Det gör sånt. Och nu kommer det att svida och bränna. Jag har inte fått lokalbedövning. Nej. Kan jag inte få den? Ja, du får trycka in bebis för att lägga det. Nej. Nej. Har ni handdukar? Bra. Och lite olja. Ja, det fanns där. Perfekt. Jag klyftar. Ja, gör det. Djupt andetag in och tryck med all kraft neråt. Och då var det verkligen som att sitta och bajsa. På riktigt. Kom igen. Bra. Kläm. Bra. Och då kommer huvudet. Huvudet ute, så väntar vi på nästa varv. Huvudet ute. Huvudet ute. Det var Ring of Fire. Du är så duktig. Den är placerad. Ring of Fire är förbi. Nu är det någon som grimaserar här. Nytt andetag. Ta en gång till. Och all kraft ner nu. Kom igen Eskil. Bra. Grattis på födelsedagen.
Vilken sjuk känsla. Det här var en sån sjuk upplevelse. Du var lite förvånad, va? Ja, jag tror inte det hade nog inte slagit mig förrän man ser. Det är pappas näsa. Jo, pappas näsa. Oh shit, vad sjukt. Älskling. Skötte det galant. Från början till slut. Men när ni sa att huvudet var ute kände jag så här, åh herregud. Mamma, Nu går vi hit. för alltid. Sjukt. Allt du har ätit får hon ätit. Så sjukt. Du måste känna lite älskling. Nej. Du ska klippa ganska nära den, men den även de här två. Och sen ska jag föda ut moderkakan. Varför pratar ingen om det också? Att det är så här, det är inte bara att föda ut ett barn. Sen ska du även föda ut moderkakan. Men det är piece of cake kan jag säga. För den är ju mjuk och den bara faller ut liksom. Och sen direkt efter så sa de det. De bara, vill du äta först eller ska vi sy? Jag bara, vet ni vad? Sy färdigt det här nu så jag blir klar med er från min fitta liksom. Och sen vill jag äta de här mackorna och känna så här, I fucking made it. Jag vill bara bli klar med det här. Sen kan jag slappna av. Men hon har inte skrikit typ någonting. Hon var pigg, nyfiken liten tjej. Men hon sa inte så mycket. Så jag var så här, men hon skriker ingenting. Ska hon inte säga någonting? Men hon låg mest bara där och bara... Hon kände nog bara, vart fan har jag hamnat? Jag förstår henne. Hon låg väl och tänkte på att vad hon skulle prata med managern om när hon får tag i en manager. Är det pappas näsa? Och sen den lilla underläppen. Så jag sprack grad 2. Jag sprack både det liksom klockan 6 som ni tänker er. Alltså utanför så. Och sen sprack jag i en slemhinna precis innanför. Så de fick sy också. Jag är glad att jag inte sprack till anus. Det var min skräck. A todos salió bien. 6 timmar med jobbiga verkar. Ja. Grattis! Grattis! Fantastiskt! De sa tempo som en omföderska. Ja. Men när vi väl hade ätit, njutit, liksom landat lite så var det dags att mäta och väga henne. Och hon vägde 3457 gram och var 52 centimeter lång. Pigg liten tjej. Va? Ja, hon var ett föl, säger han. Han kallar mig sto och han hingst och hon föl. Det är hästfamiljen. Ja, men precis, det är värt att tillägga. Så jag var i sån chock. Nej, jag hade ju fortfarande inte sovit på hela den natten. Jag hade ju vilat lite den där 45 minuterna när epiduralen togs in liksom. Men annars hade inte jag sovit. Jag hade inte ätit så jag var ju helt mentalt slut. Och i chock, man får sån adrenalinpåslag. Och liksom, jag var bara i chock så att när jag fick upp barnet liksom, så fick inte jag den här liksom, direkta connection som alla pratar om. Att bara säga, oh my god, mitt barn. Jag fick inte den känslan, vilket stressade mig lite. Men där och då, jag tror att jag var i sån chock. Och jag var så allmänt slut i både hjärnan och i kroppen. Att jag var mer så här, vems är barnet? Eller vad är det här? Eller va? Vem ska hämta barnet? Jag vill också belysa det, för jag tror att det är så vanligt. För jag tror att många pratar om det så mycket som att så här, du kommer känna så starkt. Och det är den kärlek du aldrig har upplevt innan. Och ja, nu kan jag säga det. Men där och då kände inte jag det. För jag var helt väck i huvudet. Alltså jag var så väck bara. Så jag kände inte det där som alla sa att man skulle känna. Så det stressade mig jättemycket. Och jag fick jättedåligt samvete. Och jag blev typ lite orolig. Så jag sa det till barnmorskan också. Att så här, men jag tror inte att jag har fattat riktigt än. Hon bara, du vet vad, det är så normalt. Hon bara, de flesta gör inte det. Men det är ingen som pratar om det. Det var ändå skönt att höra. Men sen under natten skulle jag säga så kom mina känslor. Alltså jag låg och bara tittade på den här lilla tjejen och bara insåg att så här, du är det vackraste jag någonsin har sett. Du är det finaste jag någonsin har sett. Och jag låg och beundrade hennes läppar och hennes öron och hennes kinder och hennes små fötter. Och jag låg bara och tittade på henne och bara så här, du är helt perfekt. Du är helt perfekt. Och jag tror att det var där jag började knyta an till min dotter på det här fantastiska sättet som alla pratar om. För nu kan jag säga en vecka senare, jag är besatt av den här människan på ett sätt. Alltså
Det är det mest fantastiska jag någonsin upplevt. Alltså jag är så kär i henne. Jag är så galen i den här människan att jag inte kan få nog. Alltså I fucking made it. Bra jobbat. Nej men alltså förlåt mig. Men alltså det gick så snabbt. Det är skitsnabbt. Alltså 2 kryssningar. 2 fucking kryssningar som hon är ute. Första kryssningen, huvudet var ute. Andra kryssningen, kroppen var ute. Jag bara, men alltså jag är som gjord för det här. Så kände jag. Jag kände dock inte så innan älskling. Jag var inte så kaxig innan. Jo. Nej men alltså, vi satt ju på toa precis innan jag gick och krysta. Och jag kände verkligen, jag bara, alltså nu kommer bebisen. Och de bara, nej. Jag bara, nej, då är det en enorm bajskorv som kommer. Som jag aldrig har träffat på innan. För det var sån tryck att jag kände så här, Men då för att du kunde slappna av där inne. Ja, men det var ju också bebisen som kom. Mm. Det var ju det. Nej men alltså herregud, det här är det sjukaste jag har varit med om. Det är det sjukaste jag har varit med om. Jag kan dock säga nu att jag är så trött. Alltså jag är typ så här. Att jag somnar till, vaknar. För jag har fortfarande inte sovit, alltså 1 minut. Med hela det här sagt så den 4 juni 2023 12:07 kommer alltid vara ett speciellt datum för både mig och John och för vår lilla prinsessa. Kärleken till ett barn, det går inte att beskriva. Alltså det går inte att beskriva. Och jag kan säga så här, återigen, känner ni inte det från start så är det helt jäkla normalt det också. För som sagt, jag kände inte det där starka som alla pratar om. Det gjorde inte jag. Men det betyder inte att jag inte gör det idag. För det gör jag, kan jag säga. Och jag är helt besatt. Alltså, John brukar till och med säga det bara, du bara sitter och tittar på det. Jag vet, jag har blivit en psykopatmamma. Jag har blivit den psykopatmamman som är så här, kolla mitt barn. Nej men alltså, det är helt fantastiskt. Det här är liksom, nu börjar livet på riktigt. Så känner jag. Sen finns det ju bra sidor med alla sidor i livet liksom. Det finns en bra sida med att vara singel, med att festa, med att resa runt och vara student och allt det här. Men det här är det bästa jag i alla fall upplevt. Och jag älskar dig så mycket. Så det här var hur lilla Ivy Rose kom till världen. Jag älskar dig så mycket. Du är det bästa som någonsin har hänt mig. För dig är det Vet ni vad? Det här var faktiskt min och lilla Ivy Rose förlossningsberättelse till er. Och jag kommer berätta mer hur det är nu efteråt, hur jag har läkt, känslorna efteråt. Allt det här kommer jag dela med mig om. Jag tänkte att nu delar jag mest med mig av bara själva förlossningen. Så tar vi allting successivt i vloggarna som kommer helt enkelt. Jag och lilla Ivy tackar för oss just nu. Och så ses vi snart igen. Hej då!